شالوم شالوم بيتسابي زابير أملاخ كم يتنيحكم حسن قش فشاملين قد فريد ورمير لوم دما نزم عالت زخون نهيوت قال حزنا متينا لنا وإذا هو في كوميتمنت اللي فاند أولد فتنا داغن لوم نكافولك قال بجزية فتنا سفرخا أي تحتك سبليو وداغنس أول لمنا ينتدين بوست I prövningen en stid مكبب عسرته تغسر بعد I predikaren kapitel 10 vers 4 منفس جزائي قبل عليها أنت تلعله تعجستين عبي أبساته دا أمو سفرخا أي تحتك كبل Det står om en furste blir vred på dig så lämna inte din plats för saktmod förhindrar stora synder. بزوح نجرب هيوتكم كمتي خاليو Det kan komma många saker emot era liv. فتنا خقاتمكم خاليو Prövningar kan ske. كساب كندي تصنع هيوت علىكم Till vilken nivå är era liv stabilt? كساع كندي زتسر حسب إن لكم Till vilken nivå har ni byggt upp er? زفلت أب جزي فتناي Det är I prövningens tid det testas. بجزي فتنا سفرهم تحدكم تخونكم Om ni lämnar er plats vid prövningens tid, بتخكلاي تسرحكم då har ni inte blivit arbetare på rätt sätt. أنت دا لو من بيت كريستيان دس يلكم تقول لهم كونكم Om ni kommer I glädje till församlingen idag, كساع كندي نبيت كريستيان زلكم ردي الدلدل يدفتن och till vilken nivå förståelse av församlingens innebörd ni har hos er, فتنا مسمتي det testas endast när prövningen كساع kommer. كندي بيت كريستيانكم صنعاتكم تفلطوا بجزي فتناي Det är endast I prövningens tid du testas till vilken nivå du står fast I församlingen. كنا أنقكم قداي مسمت بيتكم قديفكم تخودون تخونكم نسخهم أفتي بيت صنعاتكم När saker och ting kommer för att ta dig bort från din plats och testa dig, det är då det testas till vilken nivå du står fast. بجزي فتنا مسجانكم هيتقدروا I tiden där du prövas, lämna inte din plats av lovsång. بجزي فتنا أبي جزي أبي هرزلكم توكلتي تقدفوا I tid av prövning, lämna inte din relation som du har till din Herre. نو بجزي فتنا سفرهم كي تقدروا I prövningens tid, lämna inte din plats. ماتيو شوعته I Matteus kapitel 7, كاب عسران أربعة från vers 24. نزل نجار يسمع زجبرو كل بيته أبقى حز سرح بالحساب أي مسل زناب زنب وحج وحزن نفاس والنفس النتابيت كأدف هو أبقى حتى سريتا أمو أي ودقة نزل نجار يسمع زجبرو كله أبيته أب حس سرح سميع زي جبرو أبيته أب حس سرح عشا سب أي مسل زناب زنب وحج وحزن نفاس والنفس التابيت دف هو ودقة أو ودقة ما عبي خنيم. Det står från vers 24. Den som hör dessa av mina ord och handlar efter dem liknar alltså en klok man som byggde sitt hus på klippan. Regnet öste ner, floden kom och vindarna blåste och kastade sig mot huset. Men det föll inte, för det var grundat på klippan. Men den som hör dessa mina ord och inte handlar efter dem, han liknar en dåre som byggde sitt hus på sanden. Regnet öste ner, floden kom och vindarna blåste och slog mot huset. Och det föll samman och dess fall var stort. واو ريخم بروخات إذن بيت اتحنتي بيت بتخكل نقال أملاخ بمقبار تسرتت بيت سلازنبرت Eftersom det ena huset var byggt på rätt sätt I Guds ord på klippan. كل تجبرو أبقى الأملاخ بيز دجبرة سلازنبرة Eftersom de var grundat på alla Guds ord. فتنا مسمت أسيخت ود أي كالت Och när prövningen kom kunde den inte falla. سفر أي قدفتن Den lämnade inte sin plats. إتوم نهيوت كم قال أملاخ مسرت زنبرو سبات De som använder Guds ord som livets väg. أبقى الأملاخ بيز جبرة هو زلهم سبات De som har sitt liv grundat på Guds ord. أبقى زي فتنا يمد فلوت Det är I prövningens tid de ser. سفر أو ماي جود فونيو De lämnar inte sin post. مسجانهم حق دي حقن Till vilken nivå är lovsång äkta och inte فتنا äkta? مسيخ فلت Det är när prövningen kommer det testas. سفرهم ما يتقدف Lämna inte er plats. أب جزية فتنا أندبتكم ما يتغيروا I prövningens tid ändra inte era أي läppar. تغرم رمو Var inte ledsna och bekymra inte er. مخنياتهم مغرم رام سفرخا محداكيو Och sitt inte anklaga och tala illa. كمتي أب جزية دحان أملاغي مسايد بولكم Så som när allt var lugnt och ni sa min Gud är med mig och min styrka. أب جزية فتنا خاخم بولو Säg så också när det är prövningens tid. سلامكم ما يوسد Låt inte er frid tas ifrån er. حقزكم ما يوسد Låt inte er glädje tas ifrån er. سفرخم كي تقدفوا Lämna inte er plats. نسخم بلوزاتيهم Ni är värdefulla. نسخم كبراتيهم Ni är värdefulla. شالوم Guds frid.